Ja, idag står vi med en Mercedes GLE och det är ju inte att förväxla då med Volvo 740 GLE utan det här är en helt annan bil då. Och det är ju en SUV-coupé faktiskt som har ju lite sportigare utseende än många SUVar annars har. Och det är ju en väldigt stor och trevlig bil alltså. Den är mäktig. Den är mäktig. Vi poppar hooden, Anders. Vi kan poppa hooden till att börja med. Hur ser det ut här under? Ja, här har vi då hjärtat i bilen och det är ju en 3 liters V6 diesel på 254 hästkrafter. Och sen driver ju den här då alla 4 hjulen faktiskt. Så det är fördelaktigt, kan man säga. Det ser ut som filtmaterial här. Mysigt. Det är ju lite lyxigt. Ja, för här går ju insugsluften in. Ja. Eftersom den är V6 så kommer det på båda sidorna. Och då är det filt på de här så att värmen i motorutrymmet inte ska värma upp insugsluften så mycket. För man vill ju ha kall insugsluft. Det har de tänkt till. Ja, det var faktiskt väldigt genomtänkt. Smart. Ja, det är då kupémodellen av GLE och det sluttar ju lite så här och ser ju väldigt mjukt och trevligt ut. Och det finns ju också en mera SUV-liknande modell som inte är kupémodellen då. Och då går det mera rakt ner så då. Så en lite större bagage får man ju då. Men ja, det är en smaksak vad man är ute efter då kanske. Designen på den här bilen är ju, även fast den är så stor och mallig egentligen så tycker jag ändå att designen gör att den känns inte kaxig på något vis utan den känns lite ödmjuk i designen. Om man jämför med till exempel BMW X6 då som är väldigt skrytig i formerna skulle jag säga. Ja, här har vi då de feta sulorna på Mercan. Och som ni ser så är det väldigt breda däck och det här är framdäcken. De är 2,75 i bredd. Och då har vi inte ens tittat tillbaka än men de är 315 i bredd. Så det är inga små sulor, det är vinterdäcken här men sommardäcken är väl minst lika breda de. Kände du? Ja, han spände väldigt. Vad häftigt. Jävlar. Det var lite tufft. Ja, det var det faktiskt. Vilken känsla. Undrar om det är för att det är sportläget. Det kan det vara. Coolt. Ja, det är ju ett monster alltså. Men det känns som att kommer en älg här nu så är det inga problem. Man studsar av. Ja, det är pansarplåt på den här bilen känns det som. Ja, och, alltså, exakt. Skulle den vara bepansrad bil då har du ju en bil för apokalypsen helt klart. Det är ju bara att slänga på lite skyddsplåtar så good to go. Så när den här pandemin slår ut hela världsbefolkningen kan du köra runt och studsa zombies. Ja. Vanliga bilar ser ju ut som små leksaksbilar. Ja, som Lego-bilar. Ja, liksom vad är det här flyt på det liksom? Ja, det är helt galet alltså. Man förstår, jag läste en undersökning faktiskt att folk som kör Mercedes, Audi och BMW, de har oftast lite, de anser sig vara bättre än andra. Ja. Och jag kan ju tänka mig att det växer på en alltså om man kör runt. Man kör runt i en sån här, hela dagen. Ja, då skulle jag också vara lite bättre faktiskt. Ja. Jävlar. Alltså, den åker ju fan skönt alltså. Ja. Det är som att sväva fram alltså. Ja. Men vilken gung det är. Snittförbrukningen på den här bilen är 1 liter milen just nu. Ja, just det. Man förstår ju att den är törstig. Det är ingen miljöbil. Den är stor och tung och en V6 dessutom. Det är ju klart det sätter sina spår. Ja. Vem är den här bilen till för då? Ja. Alltså om man kör mycket bil tror jag. Ja. Överlag och inte behöver kanske så kombiutrymme.
För just kupé-designen gör ju att det försvinner lite utrymme i bagagen. Ja. Så, fast det är ändå stort bagage ändå, men Jag tror den är perfekt som egenföretagare. Om du kan dra av lite mil på firman också. Ja, och jag åker mycket mil i jobbet. Och då förstår jag om det här är en bil man vill ha. Och den inger ju ändå ett förtroende också. Inte bara skrytighet liksom. Att den är ju... ser proper ut. På ett trevligt sätt. Takutrymmet på grund av den sluttade designen här. Ja. Så känner jag att om jag vore längre skulle ta i här. Och det är något som man, om man går i köptankar så kan man absolut kolla på det. Sen har vi även framsätet då. Det är samma här, det blir ett stort gap alltså. Här kommer man ju med lätthet in. Så här är det väldigt mycket, jag kan skjuta fram stolen till och med och då får man ju ännu bättre plats där bort. Jag tänkte ta en titt på förarmiljön och inredningen där. Ja, här sitter man ju väldigt bra. Man sitter högt och rejält och man känner sig ju väldigt säker på vägen. Den går ju som ett lok den här bilen. Ja, då ska vi kolla trunken på den här bilen. Och det tog ett tag innan vi hittade hur man öppnar den. Och till slut så var det då, det är ganska lågt ställe, men det här nere under hela luckan så att säga. Så motoröppnaren är ju väldigt skönt faktiskt. Så har du här ett utrymme som är ganska stort. Golfbägarna får plats på längden skulle jag tro. Om man nu spelar golf. Gör man inte det så kan man väl säga att en barnvagn är svårt att få plats här. Vi har ju också lite extra utrymme här under. Så det går faktiskt att stuva ner en hel del. Och som jag förstått så har man ju dragkroken här också. Vi kan ju testa den och se. Där kommer han. Wow! Hello boy. Nu ska vi sammanfatta Mercedes-Benz GLE. Ja, jag hade ju tänkt införa ett nytt betygssystem. Ja, precis. Kanske. Det var ju lite jobbigt med det här 0-10 eller 1-10 kände vi. För att problemet är att vi vill gärna ge lite mitt emellan. Vi lyckades ju på förra ge 1,5 poäng där, 7,5. Men nu känns det som att den här bilen höjer ribban på något sätt. Och det blir lite konstigt att ge den här 9 om Saaben fick 8. För det är ett ganska stort steg emellan dem. Ja. Så man får ju... Ja, det måste ju ske en förändring alltså. Ja, så därför så kommer vi ha från och med nu kommer vi ha från 0 då. Fast det blir svårt att ha någon bild på 0 där. Men upp till 100. Ja. Några av topppunkterna av bilen. Känner sig trygg. Hög markfrigång. Designen, att den är tidlös. Fyrhjulsdrift. Den är ju snabb, den är rolig att köra och den är stor. Acceleration som inte går att förstå i en sån här stor bil. Ja, man blir chockad varje gång alltså. Passar ju familjen absolut liksom, men också egenföretagaren liksom. Den inger ju förtroende ändå, bilen. Ja. Sikten bakåt är ju väldigt begränsad. Och det kan ju vara svårt för vissa. Vissa tycker att det är jättejobbigt. Då är det bra med backkameran. Ja, det funkar ju. Så jag skulle ju lätt kunna ge bilen 86 poäng. Precis. Faktiskt. Ja, jag skulle också kunna tänka mig 86. Det har vi pratat om innan och vi landar på 86 helt enkelt. Det är ju ölkorv ju. Ja, just det. 86 ölkorv av 100 möjliga får den här Mercedes-Benz. Och det är ett bra betyg. Det är ett riktigt bra betyg.
Det är ju bäst hittills faktiskt. Ja, det är bra. Kanske inte säger så mycket, men det är fortfarande bäst hittills. Ja, det borde det ju vara. Ja, Ja, då är det dags att äta upp betyget. ja. 86 ölkorv ner i magen. Då blir man mätt. Så det är Ja, då. ja, jag drar ut den nu och får dra lite. Vad gott. Den var jättegod. Mm. 86 sådana här, det är ju väldigt bra. Det är väldigt bra. Mm.